Efter Arga snickarens succémedverkan i Vilhelm Mobergs Utvandrarna har Barnkanalen gett den nya skådespelartalangen en av huvudrollerna i sin nya storsatsning, Emil i Lönneberga. Följ med till Katthult och återupplev Emils klassiska hyss. Men Emil, hur tänkte du när du stoppade huvudet i skålen? Nej, vad är det jag säger? Du tänker ju inte på konsekvensen. Du har ingen plan. Nu måste vi åka ända till Mariannelund. Gå till doktorn. Kostar 25 öre. Det är skitdyrt på den här tiden. Och återse de älskade karaktärerna. Du och jag, Alfred. Mm. Du och jag. Nej, då har du fel, Emil. Kan inte bara tänka på Alfred. Vi är fler på den här gården. Vi måste jobba ihop. Nej, så här är det värsta jag varit med om. Han lyssnar inte. Men jag bestämmer. Jag ska hjälpa honom. Jag ska se vad jag kan göra. Jag kan inte lova något. Förgrymmade unge! Vi måste ju snacka om det här. Emil, lägg av! Håll inte på så här! Nej, vänta! Hörru! Emil öppnar. Har du haspat det från insidan eller? Det är farligt. Tänk om det börjar brinna där inne. Vad håller du på? Vad är det här för trädgård? Det är ett fuskbygge. Det är vassa kanter på det. Lilla Ida kan ju skära sig. Hur tänkte du nu? Arga snickaren är pappa Anton i Emil i Lönneberga. På Barnkanalen i höst.